41-84 eller 52-45 eller 42-49. Jordradien är 637 mil. Så har vi radien. Jag skriver kanske JR då. Jordradien är 637 mil. Så. Jordytan består av 70% av hav och till 30% av land. Hur många kvadratmil är jordens landsyta? Så vi får väl titta först på area, total area då. Area av jorden då. Så har vi radie, det är redan radie, 4 stycken cirklar. Så har vi 4 i multiplicerande 637 i kvadrat. Och det här är mil i kvadrat. Så. Så har vi 4 multiplicerande 637 i kvadrat. Så får vi 1 623 076. Pi, finns pi där. Mil i kvadrat. Och landsyta måste vara landsyta. Det är S där. Måste vara 1 623 076 pi. Multiplicera med 0,3. Det bara landsyta är 0,3 mil i kvadrat. Så har vi. Sen multiplicera med pi där. Multiplicera med 0,3. Så det här är 1 529 713. Så kvadratmil. Så det är nästan 1,5 miljon då, om man ser 1,53. 1 miljon 500 i alla fall. Kvadratmil, inte bara mil. Kvadratmil.